Hej på allihopa, Logan här. Kul att ni är här och tittar. Idag kör vi en ny video med ett nytt spel och det är Hitman. Och det är så senaste Hitman som kom ut och det finns massor att göra i det här spelet. Jag har kört lite prolog, tutorials, man vet hur fan det funkar i princip. Men jag tycker vi ger oss in och ser, jag vill testa, kanske testar ett mission. Good evening, 47. Ska vi se. Jaha, jag går på röda mattan alltså. Hello there! Jag visar mitt pass så får jag komma in till det. Ja. Okej, där är de. Eliminate Victor, eliminate Dahlia. Vi ser om... Så du... Nej, vi ska inte göra någonting. Jag tror att jag kommer vilja ha en liten här vaktdräkt på mig, men vi ska se. Börjar med att gå in, kollar där, de är där uppe. Okej, det är enklare om ni inte pratar med samtidigt, grabbar. Åh, det är ju idioten jag ska göra. Jag vill ju inte att de ska se mig. Yeah, I done something good. What gave it away? What the... Okej, för att jag är inte dugg intresserad av era kläder, så nej tack. Undrar om jag får gå i baka. Okej den. Okej, jag ska alltså ha den här bodyguarden suit här nu borta. Hur nu får tag i den smidigt. Okej, här står det två grabbar, fint klädda, snyggt. Är det isolja? Här står det en vakt. Okej. Is that how it's gonna be? Okej. Gömma oss lite här nu. Nu är de tre där. Min grabb är där borta. Där står det ju i och för sig en. Titta inte hitåt. Jag har inte gjort något. Ser mig inte. Jag vill se din rutingång, vart du går någonstans. Du går dit och sen stannar du där. Jag kan ju lura någon hit till den här motorn. Han kommer se om jag inte hoppar in här. In. Hammare. Åh, han såg mig genom fönstret. Ja, men kom då, din jävel. Jag gör det där utan att du ser mig. Ja, det kunde jag. Nej, jag vill ha hans disguise. Kan jag ta den när han är här i?
Okay. Disguise. Okej. Okay. Nu ska jag bara ta honom. Han är ju sig bodyguard. Men jag kan ju inte vara security. Det räcker ju inte. Varför måste jag sätta... Ah, okej. Okay. Ah, ja. Kommer du stå där? Kommer du se någonting när du står där? Det är det jag undrar. För den här killen har ju samma utstyrsel. Jag måste kunna ta hans. Eller hur? Fint gevär har du grabben där, va? Kom igen, kom igen. Innan han går runt huset. Oh, kom igen. Snabbare på, snabbare på. Dumpa. Yes, nu har jag bodyguard. Meet up with Decker. Okej. Okay. Fast han kommer vara suspicious. Folk kommer, de som har vit prick över sig, de är liksom, de ser ju mig trots att jag har det här på mig. Så du går där. Jättebra. Fan, han kommer ju vara suspicious på mig. Är inte han... Ja, det är han i rötter i han jag ska döda. Hello there! Mr. Decker, Mr. Novikov will see you now. I will escort you to the rendezvous point. Private meeting. Lead the way. Okej. Okay. Here we go. Are you coming? Jag går, ni springer. Du tar en selfie. Keep it up. Vad fan har ni i glasen? Det är... Jaha, jag tror det var vinglas på grönt i. Hmm. 100 meter. De två är där borta. I'm fine, thank you. How are you? Novikov is about to meet with Decker and you have a front row seat. Oh yeah. Hmm. Yes, ska vi se. De letar bara än så länge. Vart är hon någonstans? Jag borde ju kunna gå upp. Jag för mig att hon är där uppe. Jag tyckte jag såg honom förut i alla fall. Take this guys. Drag the fucking body. Tyckte jag såg en garderob här borta. Kom igen. Står den precis utanför. Bort. Åh, jag måste in fort. Fort, fort, fort. Dumpa. Nice. Hmm. Kom igen där. Nobody heard that. Take this guy's down, mate. Åh, oh, nu kommer alla göra skit också. Kan jag alltid hoppas att någon såg. Eller någon vill höra och se det. Hmm. Wrong way there, mate. Okay. Where are you? Hmm. Hur i... F ska ta mig upp där då. Han får gå upp. Men om jag tar det här som jag tänkte på förut. Så. Fel. Oh.
heard something over there. Check it out. Leave it to me. Hey. Yeah, sure. Kolla upp det där, kolla upp det. Det kan vara ett mynt. Det var det visst, det var ett mynt. Men nu kommer jag upp för trappan. Woohoo! Här uppe är ingen som kan suspekta mig, för jag har redan kommit förbi de som kan det. Yeah! Yeah, you too. No hair and all. Yeah. That is Dahlia Margolis. Supermodel turned spy. I don't want any disturbance. You don't want any disturbance? Okay then. Let's look for an opportunity. Opportunities. Vi testar den där, eller? Track. Och den är där. Yes, vi ska se då vad vi ska göra. Men där tror vi ska på en dator eller någonting, va? Yeah, okay, I don't care. Om jag har jobb. Tack. Hon kommer in hit, va? Är det ingen som har en... Nej. Där, nu snackar vi. Nothing suspicious about this. No, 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 no. Nu ska vi lägga den i rummet där, för när man skjuter på den här då, efter ett tag exploderar den. Och jag kan säga, då dör du om du står bredvid. Say the word, I'm ready. Yeah, I know you are. Yeah. Ja, precis. Stick. Eller vadå? Är det henne jag ska döda? Nej. Jag väntar ju på att hon ska komma hit. Stäng. Kom igen då. För det är ju bara hon kvar vad jag fattar, eller hur? Dahlia Margolis, supermodel turned spy master. Both targets are down. Great work. Now head towards an exit. Om jag inte hittar kroppen än så är det lika bra att springa ut direkt. Hello there. Nothing suspicious about me. No, no, no. Just get my way out. Yeah, thank you. What? Unnoticed kill. Sounds nice. Oh, that's right. Damn. I just walk casually. Like this. Suspicious. Nej. Glöm det. Du har inte sett. Ingen har sett mig. Du har inte sett mig. Keep security tight. Yeah, I am security. Yeah, that's me. Ingen där. Jag vill gå till den stora vanliga utgången. Vart är du? Måste jag väl gå ut och runt antar jag. Bara för att de ska vara jobbiga. Yes. Yes. Kom igen. Och han tycker jag är misstänksam. Och han med. Men jag bara löper. Ska vi se om jag kommer undan i alla fall. Yes, det gjorde jag. And we are clear. Inte det vackraste jag varit med om, men det får funka. Det är jättehaj på det här än så länge. Men jag tycker det är kul. Mission accomplished. Straight shot, money man, bla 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 bla. Careface. Non-target penalty. Oj, jag dödade 15 personer för mycket. Yes, men jag klarade det i alla fall.
Hör ni, vad tycker ni om det här spelet? Är det någonting ni vill se mer av? Jag skulle gärna vilja göra mer videos på det här, det är absolut. För det kommer nya saker hela tiden som man får testa nya saker. Och det finns så mycket kreativa sätt man kan skjuta folk på. Men jag vill att i alla fall du eller ni trycker den nere på prenumerera. Vore awesome. Och sen så ses vi i nästa video. Gilla jättegärna om ni vill det. Lämna kommentarer, allt det där. Så ses vi. This is Logan, signing out.